Jag visste inte riktigt vad du hade för stil. Så då jag köpte ett kakfat. Ja, det ser jag. Det ser du. Men tycker du om det? Du gillar inte? Nej, det är olika. Ja. Men du, kolla, jag köpte en vas också. Ja. Den kanske du vill ha. Det är lite 50-tal. Ja, det är det. Gillar du den? Blå, ja, jag gillar blå. Åh, vad glad jag blir. Ja. Vill du behålla den? Nej. Han är väldigt ärlig, Niklas. En sån där liten skål. Aha. Tycker du om den? Nej. Mina presenter var, de föll väl ganska platt. Det här? Nej, utan vi... Men ska vi ha det och ha bullar på bara nu?